Jag skulle kunna berätta lite om mig själv, vad det var som gjorde att jag började spela överhuvudtaget. Jag är född i Stockholm och kom till Vingåker när jag var 6-7 år. Det var samtidigt som andra världskriget bröt ut. Vilket inte jag har någonting med att göra. Men där gick jag hos en pianotant i 3 år, tror jag, lärde mig läsa noter och spela lite skalor. Sen tyckte jag var så fruktansvärt tråkigt så jag valde att få sluta. Och mina föräldrar sa att du kommer att ångra dig, för att det är väldigt roligt att kunna spela piano. Man kan glädja många. Sen fick jag höra Charlie Norman och då var jag helt fast. En sommaren så tillbringade vi på Gräskö och bodde hos övervåningen hos smugglarkungen Rune Öfwerman. Nere i hans matsal så stod det en gammal taffel som jag fick öva på. Och därför lärde jag mig Charlie Normans AFM Boogie. Och året därpå på hösten så började jag några latin, och då kontaktade jag Charlie för att höra om jag kunde få pianolektioner. Då var han konvalescent, han hade haft TBC och han fick inte arbeta. Han sa att du lyssnar på skivor, så det enda sätt, enda råd jag kan ge dig. Lyssna och hör vad de andra gör. Det här är den stora producentbordet här. Anders Burman och Rune Öfwerman. Det är bara... Ja, vad vi kan lira ordentligt så kan vi få göra grammisar. Det är det bästa vi kan göra processen. När man läser så kan man gå fram och rycka upp sig lite grann med pianot, vet du. Eller är man förbannad så kan man anslå en not och skämt ton på pianot, vet du. Eller annars kan man fira det med vals i lekstugan. Någonting sånt där. Men hur fan gör folk som inte... Har någon möjlighet att lira eller sånt där? Går de och sparka på möbler då? Nej, jag spelar om med mycket ilska ibland. Ja. Vi bodde, min mamma och jag, på Flemmegatan i en liten lägenhet, ett rum och kök och en hall. Där pianot stod, och det vette, där var på nedre botten, så pianot vette mot en mjölkaffär, mjölk- och brödaffär. Så när jag kom hem ifrån plugget och satt mig och öva så lät det som jag satt inne i affären och spelade. Det var så fruktansvärt lyhört där. Jag var alldeles uppe vid Sankt Eriksgatan här. Närheten. Och då var han som var kapellmästare på Skala teatern vid den tiden, som hette Gösta Hemming. Det här var en sak som jag fick höra många, många år senare. Trumslagaren Lillbullan Sköld som spelade med honom på Skala teatern och vårat gäng och där. Gösta Hemming hade sagt till honom att det bor en pianist innanför mjölkaffären där jag handlar mjölk varje dag. Han blir bättre och bättre för varje liter jag köper. Vilket år var det här vi träffades? Ja. 1949. Det kan det varit. Men jag kommer ihåg en annan sak när vi spelade Boogie Woogie här uppe. Mm. Så spelade du en Boogie Woogie som hette AFN Boogie. Ja, just det, Charlie. Och jag visste ju inte vad AFN var. Så jag trodde att den hette Efraim Boogie. Vilket föranledde dig att lite överlägset skratta åt min okunnighet. Men sen bildade vi ett band, kommer du ihåg det? Ja. The Boogie Bop Six. Hette det så? Ja, så hette det. Spelade inte jag fiol där också? Ja, det är möjligt. Alltså, jag fick nämligen solistpris i Aftontidningens AT-jassen. Men du spelade med, vi hade en trio också. Ja, jag spelade bas och sen spelade jag fiol och fick solistpris på fiol. Det är obegripligt så taskigt som jag spelade fiol. De låste flygen någon, det spelar ingen roll vem det var, men det var en legendarisk lärare som gjorde det. Och sen tog det inte så många år, så frågade de om jag och Jan Johansson ville komma och vara jazzkonsert i skolan. Så det ändrades snabbt. Ja. Oj då. Ja, här har ändrats väldigt mycket. Inte ens Levi Petrus skulle känna igen sig.
Han härskade ju här en längre tid efter det Nålen stängdes. Men jag var här redan 1950. Då var det en liten scen här borta. Och den spelade Putte Wickman den kvällen. Och Charlie Parker var i stan och kom hit efter konserten. Och jammade då med Putte. Och Simon Brehm hoppade upp och Stubben Karlin. Och Kavarin och Svensson. Jag minns att jag var bara 16 år så att... Det var naturligtvis en stor upplevelse, jag kommer ihåg allting. Topsy Lindblom satt alltid här nere i hörnet och lyssnade på kabaret. Han var väldigt intresserad av det och det var Carl Eivar som ledde den på den tiden. Den här kvällen när Topsy satt alltid med sin käpp så här så hittade han någonting under scenen och petade fram och det var en halvflaska eau de vie. Två stjärnor för säkerhets skull och riktigt dålig sprit. Och sa, vem ser den här, sa Topsy. Och Kaleva tog emot till sig och sa, jag måste erkänna direktören, det är faktiskt min flaska. Då kommer Kaleva med mig ut i köket, sa han. Och det var alldeles dödstyst här i personalrummet över att alla följde med och skulle se vad fan ska hända nu. Då tar Topsy och öppnar konjaksflaskan och häller ut den i slasken. Och så säger han, nu följer Kaleva med in på kontoret. Och de gick in och sen när Kaleva kom ut efter en kvart så, hur fan gick det, så? När han öppnade barskåpet och tog fram en flaska konjak och gav mig. Så, men nu förstår jag ingenting, sa han till Topsy. Jo, man måste statuera ett exempel för personalen. Så var Topsy. Där är stora scenen som är utbyggd. Där spelar jag med Karl-Henrik Norin och hans röda banditer i 3 år från 54. Och sen tillbaks till lilla scenen med Hacke Björksten och Åke Pers. På den sidan... Då en gång om året, där var då den här tusenskönetävlingen, då satt de upp ett stort tält där tjejerna fick byta om. Och då var alltid de musiker vi som var, vi drogs åt det där tältet och försökte hitta ett titthål någonstans. Den enda som fick vara där inne var hovmästare Hofflin. Han var där och hjälpte till att sminka tjejerna. Vi var avundsjuka på honom. Där vi spelade in Sylvia och Rune Gustafsson, Janne Schaffer, Mats Winding. Plattan som heter Chateau Sylvia. Ägdes utav en fransk pianist som heter Jacques Lossier. Vad kan vi göra? Vad kan problemet är man kan nästan bara ner en i en kastrull. Det fixar rymd. Text här, 1, 2, here to stay. Just in time, I found you just
1952 så fick jag mitt första erbjudande som att bli proffsmusiker och åka till Tyskland och spela för amerikanska trupperna med Tony Mason. Tony Mason and his Swedish All-Star Band. Det var ju en svindlande upplevelse på sitt sätt. Jag kunde ju inte så mycket, men jag var med dem i 3 månader och lärde mig mycket om livet och om musiker. Och det är som Putte Wickmans brukar säga, att det var nyutexaminerade alkoholister. De var ju svårt nedgångna, de flesta av de här killarna. De var 30 år äldre än jag. Jag var bara 18 år. Och då bestämde jag mig för att inte bli musiker. För mig är Brasilien eller Rio ett hjärta som slår så här, pulserar och skickar upp rytmerna upp mot New York och upp mot Los Angeles och smittar av sig och inspirerar, och det är så jag känner det. Det är många brasilianare som har flyttat till USA, det har Gilberto Gil bekräftat. Själv bor han kvar i Brasilien, han är ju kulturminister numera. Men jobbar fortfarande som sångare och musiker. Yes, Lennart. Hello, Lennart. Hello. How are you? Congratulations. Thank you. Yeah. Yeah. Congratulations. You can sit there and I sit together with you. So this, I never thought you would. Say hello to you. Det är kul att se när Toots och Sivuca möttes första gången, för de kände inte varandra. Visserligen påstod Sivuca att han hade träffat Toots i New York någon gång eller hade hört honom på radio. De var där samtidigt. Sivuca spelade då med Miriam Makeba. Men de var som två barn som väldigt blyga. De vågade knappt prata med varandra. Inte förrän kaffet och konjaken kom in, då lossnade det och sen träffades de dagen därpå hemma hos Sivuca och gick igenom vad de tyckte de skulle vilja spela in. Antonio Carlos Jobim is one of the very important men of music, not only of Brazil. And we'd like to play a little homage, Antonio. Meditation, right? Thank you.
Jag skickade ju också en del material från Sverige till Sivuca, bland annat att segla upp på Fyrispån i undervattensbåt utav Peder Olrog. Det är en låt som är älskad utav svenska musiker också. Jag brukar improvisera på den. Så fick han lite annat gammalt svenskt bra material. Så ringde han mig efter någon vecka och sa I like the submarine. Så. Så var det ingen som studerade till jazzmusiker. Det fanns inga sådana skolor. Utan vi lärde oss genom att lyssna på amerikanska jazzmusiker och på de bra svenska jazzmusiker. Det gick till på det sättet. Idag är det ju massa musikskolor överallt och det finns undervisning på Akis och allt det där är väldigt bra och det har kommit fram några enorma begåvningar som har blivit begåvade mycket snabbare nu i dag. Det har gått fortare liksom med deras utveckling. Någonting som jag funderar över bara i samband med det här, det är att finns det jobb för alla dessa musiker som utbildas när de väl är klara och ska ut på marknaden och försörja sig som jazzmusiker? Det tvivlar jag på. För att de ställen jag känner till, till exempel i Stockholm, klubbar och sånt, de kan betala ungefär 500 kronor för en jazzmusiker en kväll. Vilket i och för sig är kanske något bättre än vad de kan betala i New York på en jazzklubb. Där man brukar, sidemen som man kallar det för, brukar få $30. Och stjärnan, då, på den tiden var Stan Getz eller någon, ja, kanske för starkt namn, men någon annan får $250-300. Thank you.
I Sverige som hade en katt som han kallade för Sotsins. Mm-hmm. Så han gillade det så mycket så han döpte katten till Sotsins. Så var svart också? Ja, den var svart också, ja. Det, så bodde han, han var nygift och bodde hemma hos mamman då, svärmor. Och den där katten, den var ju inte rumsren, den sprang och pissade överallt. Och så en morgon när han var eller vaknade på framåt lunchtid kanske, Allan. Och var trött. Då kommer hon in och säger, nu har den där förbannade Sotsims pissat i sängen igen. Ja, då han bestämde sig för att flytta därifrån. Den första skivan jag gjorde. Det är 78, Modern Music med Lasse Gullins kvartett. Nils-Bertil Dahlander, Yngve Åkerberg och här nere på Lilla Nygatan på BRA Studio. Mitt i natten, en julimånad, 52. Så det var min skivdebut. Ett ostämt piano och en enda mikrofon. För att titta ner så kommer den. Men spelar den rakt igenom och sen står det ju faktiskt ja, men... A1, A2, A3. Jo då, det har jag. Jag samlade ett tempo. Man har. Där kanske. Och sprudar is var gång han öppnar gapen och sedan går det som blev förutspått. Men i alla fall när jag spelar in så bad jag dem att spela den här As Time Goes By, för jag tänkte kalla albumet för det. Och så börjar de, men de spelar lite olika harmonier, så då satt jag med vid flygen och sa, jag brukar spela så här, så här. Och då sa Hampton, hej, you play this song with us. Nej, så det går inte. Jag är producent. You heard what I said and I'm gonna give you 16 bars solo. Och fan, jag tänkte, ja, det kan jag kanske klippa bort sen då. Så spelar vi inte den där, så. You stay here the rest of the session. Nej, det går inte. Så. Det är meningen att det bara ska vara ni fyra. Så. Sen de fick fortsätta utan det. We still get such the one we slept in Spain. I can't remember.
Här är faktiskt en intressant grej, för här har jag inte fått några credits. Nu skaffar jag mig dem. Bill Haley and the Comets. Jag är med på två titlar där, men mitt namn står inte med. Yeah. But the first album I did was for RCA in 1957 with my trio. And at that those days I got paid 25 Swedish crowns for each title. You know, last week that album went for $450. Of course, but the times have changed. Yeah. But I remember very well coming to Sweden and meeting everyone at Sonet Gramophone because one of my first jobs was to make the international business for my family's company, Chess Records. And I met you. You were the A&R man, think, at Sonet. And when I heard you playing, of course, Doug immediately told me, oh, he has a trio, he's a well-known musician. When I heard it, the first thought I remember was his right hand is something like Alma Jamal. The right hand. He was my favorite. Yeah, and Alma Jamal was my favorite of all of the chess jazz players. Yeah, yeah. Fritz Jones, you know, that was his real name before he became a Muslim. Fritz Jones. Chet Baker producerade jag i vårt bibliotek på Sonet. Det var den gången. Det var en söndag och jag var ensam på Sonet och så upptäckte jag plötsligt att jag har inga pengar att betala de här killarna med. Så att, och sen så tittade jag ut genom fönstret så får jag se min kollega komma med resväskorna och åt utomlands. Så vi har inga pengar, så vad ska vi göra? Chet Baker, jag har inte gett honom några pengar efter inspelningen, det kan vara livsfarligt. Så att vi åkte ner till, eller Dag åkte till, jag föreslår han ska åka ner till Skeppsholmsfestivalen som pågick just då. Så han fick låna då vad vi behövde, ett antal tusen dollar utav Bosse Stenhammar. Plötsligt blev förbannad en dag och jag upptäckte, jag gick runt i centrum av Stockholm i olika skivaffärer och tittade efter mina egna produktioner, alltså inte där jag var med själv utan där jag arbetade som producent med amerikanska jazzmusiker, med Stan Getz, Chet Baker, Kay Winding, Curtis Fuller, Roland Hanna, allt möjligt, så jag papper och penna med, jag var inne i varje skivaffär och tittade, det fanns inte, de fanns inte. Fanns inte på den så kallade jazzhyllan och jag pratade med mina kompisar på Sonet Gramofon då som gav ut de här skivorna. De sa, du vet ju hur det är, affärerna tar inte in någonting. Det var bara någon affär som var relativt välsorterad. Så då beslöt jag mig för att starta en skivklubb som jag döpte till Swedish Jazzline och där jag sålde då nyheter hela tiden i då första hand. Med tanke på svensk jazz. You know.
cassette. Okay. No, I have 31 on that one. Oh, 32. Det fanns ett program som hette Listan på TV, ja. Som hon hette, hon Annika Jankell. Ja. Du var med där och spelade någonting från Stringer Long with Bass. Ja. Ja, var det Splanky var det? Ja, den har blivit nominerad på något underligt vis. Ja. I hennes. Någon försäljningslista eller något? Ja. Nej, det var väl, ja. Recensionslista, jag vet inte. Och Kalle var din manager då? Ja. Det är inte varje gång i listan vi har en jazzlegend. Varför någonting? Herr Gustafsson heter han och icke något annat. Herr Gustafsson. Herr det Gustafsson. Är Herr Gustafsson. Rune Gustafsson. Herr Rune Gustafsson. Som har gjort mycket för svensk musikliv. Ja, jag har... Han har varit väldigt, så att säga, på tapeten många, många år. Och är erkänd, en av världens duktigaste jazzgitarrister. Just det. Spelar han på... Just det, var falskt. Han är det bara. Han är det och spelar på en V-formad gitarr, förmodar jag. V-strängad. V-strängad. Eventuellt. Såklart. Men han har bytt det här nu alltså. För ett par år sedan. Varför det? Ja, fråga inte honom. Fråga mig istället. Men om det är så att han har bytt till en annan gitarr så har han gjort detta här, Gustafsson. Splanky. Vem har skrivit Splanky? Splanky. Splanky heter det. Splanky. Vad är det för någonting? Splanky. Splanky. Okej. Vem det är ett fint orkester nu av Count Basie. Ja, men han har ju inte... Men nu är det Rune Gustafsson som ska spela Splanky. Herr Rune Gustafsson. Herr Rune Gustafsson, ja, just det. Ska spela Splanky. Nej, det är inte Splanky, alltså det är inte Count Basie, ja, som har gjort det här. Vem är det som har gjort den då? Det är Varsen Mälter, heter han. Varsen Mälter. Varsen Mälter. Texten alltså. Texten, men det är ingen text vad jag förstår. Nej, det är därför han har gjort den. Ja, men det var... Texten Splanky alltså, ja, det är en text. Ja, jag förstår. Rune, hur känns det här? Herr Gustafsson får påpeka. Förlåt. Jo, det känns väldigt trevligt att få vara med här faktiskt, om jag, om du ursäktar. Du blev avbruten hela tiden. Ja, jag fick inte det här. Vi hade liksom, jag vet, jag kommer inte riktigt ihåg om vi hade kommit överens om det från början, men jag, det blev i alla fall så att hon frågade mig och jag började svara och då bröt Kalle in direkt och svarade sig själv. Så var det, blev det på varenda fråga hon ställde. Hon blev lite förvirrad till slut. För hon visste absolut inte om det. Hon visste inte om det? Hello. Så, men då sätter vi, jag brukar säga så här. Sätt bastrumman där du vill ha den, va? Och då förstår jag att det blir det. Spelat som förband till Dizzy Gillespies kvintett på Konserthuset. Mm. Och så står det en sån här Göteborgskolle där på plattformen där, så sa han: jag känner igen dig. Spelar inte du med den här Dalandes kvintett? Det är kvartett. Jo, hur många är ni där? Thank you.
en känsla av att kravet på en seriöst utbildad musiker som sitter i filharmonin eller hovkapellet, där är det höga krav. En jazzmusiker, där är ju väldigt viktigt att han är på gott humör när han spelar. För att är han på gott humör så, och kan ha bra stöd i ryggen av kompande musiker, då brukar det mesta fungera. Som Bengt-Arne Wallin sa till mig en gång när jag skulle gå på en, jag hade en inspelning, John Fone-spelning. Och jag var lite osäker för att det var inte riktigt skrivet allting. Men då sa han, har du bara bra musiker så kan du inte missa, då går det bra. Det är skillnaden där, men de seriösa musikerna, de har ju en notbild som de måste spela efter, och det måste vara bra, det måste vara rätt exakt. Valthorn och stråkar. Mm. Så allt ska göras med symfoniorkester sen. Just det. Så där är det bara skisser. Och jag hoppas att... Vilket år började du också? 86. 86. Ja. Ah. För ju mer det närmar sig 90-talet för min del, det fanns inga jobb för mig på Sonett Grammofon som producent. Därför att det fanns inga artister. Det fanns rock'n'roll, va? Men det var inte min grej. Det var Ola Håkansson som kunde ju göra alla de här grejerna. Mm. Jag kände inte för det. Och jazz gjorde lite grann med Ulf Akenus. Det var ju den här historien jag gjorde i Rio, det var ju kul, men det var 85 det. Men sen så det tunnade ut. Som tur var så fick jag jobb där som förlagschef istället. Och det var roligt. Men det är fortfarande. Jag avrådde ju dig från att bli musiker. Men vad jag tänkte på då, det var ju att du skulle bli jazzmusiker. Mm. Och det skulle jag avråda dig från fortfarande. Ja. Därför att... Det här är svårt att, om man ska försörja sig på det, så ska man ha det som en hobby, då är det ju underbart. Ja, men musik måste ju alltid finnas. Självklart. Det är ju hemskt annars. Och bra musik. Jag kommer ihåg att min idol, pianisten Ahmad Jamal, sa att såna här rock, metallrock till exempel och sånt, det gör ungarna elaka. Musik ska vara vacker och den ska inte vara bullrande, störande, för att då blir ungarna elaka också eller störda själva. Ja, det tror jag inte. Ja, jag tänker på en tillvaro utan musik. Jag tänker på Beethovens sista år. Jag har själv fått problem med min hörsel, och det är sådana här skador som har uppstått i studion. Vi har för kraftig lyssning när vi lyssnar på vad vi har spelat in. Och också att jag jobbat väldigt mycket med olika storband. Det finns ju storband i stort sett varenda större stad i Sverige. En känd saxofonist som sa till mig en gång att det här med storband har blivit en jävla folksjukdom. Men jag tänkte en tillvaro utan musik, om det här då, mina hearings, som jag kallar dem för, skulle sluta fungera, och mitt ena öra här ska de operera. För att det går att operera, här är det inte så farligt. Men om man skulle tappa hörseln och vara helt utan musik, det skulle nog vara ett helvete, tror jag. För att när man är van vid musik och har det omkring sig och kunna spela när man har lust då. Man hör ju ingenting själv då heller om man sitter och spelar, jag förmodar det. Om de inte uppfinner någonting som går att operera in i hjärnan eller i öronen, eller det kanske de gör. Jag hoppas det. Det är ingen som... Jag presenterar bandet. Det blev Nalen igen då.
Det blev Nalen igen. Ja, samma plats. Ja, och då vill jag då bara presentera The Grey Hair Big Band. Now listen to those folks. Hear yourself win. Ser hennes ögon. De fick ju väldigt tidigt glasögon som skymde. I alla stories som Sture nämligen tänkte vi försöka samla och få på pränt innan de försvinner eller innan de förvanskas. De förvanskas nämligen, eller förbättras heter det hela tiden. Som alla historier gör. Han kom till mig och frågade om jag ville skriva för Norrbottens storband, storbandsarpo. Kan du vissla Johanna? Fan, så det, nej, jo visst kan du det. Den bästa Sturlorin tycker jag är den här i alla fall. Han hade varit ute med gitarristen. Med Barney Kessel? Med Barney Kessel, ja. Så frågade han, någon som frågade vad han hade gjort på sista tiden, så har jag varit ute med Barney. Barney Kessel, så frågade han. Nej, han gick själv och vi fick bära Lövgren. Ja, men det är så.